Hej allihopa! Det är Dogge här igen. Idag spelar vi pappas hot Doggy. Jag vet inte. Den här videon kommer att vara redigerad, jag lovar. Play, nu kör vi. Den. Ja, den. Way. Okej. Skip in. Skip. Dag ett. Men då kör vi. Vad vill du ha? Okej. Dundusch. Vara. Okej. Jag tänkte inte filma, men jag ska redigera. Hoppas det här blir bra. Okej. Nu tar vi det här. Ja, det där. Så. Den. Det här kommer bli helt perfekt. Oj, nu. Förlåt, det var den här bakgrunden. Den. S. Small. Okej. Den ska vara där. Så ska vi ta den små också. Okej. Så. Jag vet inte. Ner. Med den. Snälla säg att det är godkänt. Yes! Jag klarar det. Fine. Asbra. Okej, vad vill du ha? Ja, det kan jag fixa. Jag ska fixa det. Yeah! Okej. Hoppas det här kommer att gå bra. Man ser när det här ska vändas och komma till det här brödet. Så. När jag säger att det här blir bra. Det ser ju bra ut så länge. Ja. Så. Pommes. Eller vad det är för något. Ja. Små. Jag kommer bli bra. Så. Vad är det som fattas? Okej, jag går tillbaks. Det fattas ju inget. Står det inte att det... Står ju ingenting. Konstigt. Konstigt. Smoke weed every day. Mitt trikot. Yes. Fan vad bra. Va? Tyckte ni inte han att det var bra? Ja, tack för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Det var godkänt den här gången. Hej då. Ha det bra och hej då.